Tjena sammans, det är Terrius Arvid Valentin med i Skype också. Och det här är min kit review på Cultivator. Yay! Och det här kitet, ni ska få se vad det gör. Det går fort att visa. Direkt när det börjar så går det nästan att visa. Ja, jag kör kitet Vampire bara. Och ja, om ni undrar, han kommer inte vara med i reviewen och jag bara faller och faller. Du kommer bara ge mig bröd, hoppas jag. Så här ska jag samla seeds. Nu har jag en seed. Men jag kan faktiskt lite trä åt det då. Nej då, det är lugnt. Jag kör det här själv. Kurpa. Okej, nu fixar det själv då. För det blir lite konstigt, du kommer ge mig saker i min review. Du får fixa typ 10 bra till mig. För jag tror inte att vi kommer överleva så länge. Nej, det är inte meningen att vi ska överleva så länge. Det är bara meningen att jag ska visa vad det här kitet gör och hur det funkar. Och innan körde vi och vi campade med stomper. Och det var en som hade hacks. Kolla här. Det här är Cultivator. Den växer direkt när man har planterat det och där kom Cultivator byggen. För det första så sprang han runt med och sneakade och sprang så han där sneakhack. Och sen när jag går på, för jag var endermage och Hugo hade dött. För han hade råkat tira ner så kom en kill och dödade han, för han blev inte endermage till mig. Men din rumpa. Okej, okay, jag går på min pelare för, så här, eller min stora bro. Och han slår mig ner från marken med sin forsked. Ja. Okej, vilka koordinater är du på? Jag vet inte. Det enda jag vet är att matchen börjar om 30 sekunder. Man måste göra upptagning, det är så här, jag måste panna några nöbs. Och för er som bara, inte förstod det, som... ja, det, om ni inte förstod vad det här kitet gör så är ni ganska konstiga, inte fantastiska. Ja, det gör så att seeds och saplings växer direkt och jag ser det, Arvid. Ja, du... Gör du? Ja, stå bara still. Ja, där. Här, ge mig lite bröd. Ge mig some bread. Och sen här, nu ska vi tukta den här killen. Jag cast rocks. Akta bakom dig! Bakom dig! Så här har vi typ ett 17 team. Får vi se hur Cultivator kan hjälpa mig i den situationen. Tog ut en kille. Wow! Inte lite berserk! Sådär. Vi tog ut alla tre. Där räddade jag det lite, va? Ja, det gjorde du faktiskt, men... sådär, vi tog ut alla tre. Så jag tänkte att vi kör lite längre in i matchen. Det var jag som tog honom, så. Ja, jag tror jag får... Alltså. Om jag ska betygsätta det här kitet, i början av matchen då är det helt sjukt grymt. Eftersom i början av matchen vill ju, man behöver ju mat. Det finns inget bättre än mat i Hunger Games. Så det är sjukt bra i början. I mitten av matchen är det inte så bra. Då har man inte så stor nytta av det. Om man inte plantar saplings framför andra i fight och sånt. Ja, när man är i en fight så kan man plantera saplings, det är sant. Men du, vänta, jag försöker få en saplings. Ja, där är en sapling, så du kan visa hur man gör. Här. Och här är en kille också. Bara, oj, akta. Oj, han är lite archer. Han är under marken för mig. Nej. Dog du? Mm. Jag tar lite stone sword och dina bröd. Så där, nu har vi stone sword. Så där ja. Nu tar vi kompassen på Kolian. Och det finns inget Cultivator kan göra i fight. Jag vet inte om jag redan har sagt det, men det finns inget den gör i en fight. Planta saplings då. Ja, men jag behöver en sapling. Här har vi saplings. Så här. Det är bra för att om någon jagar dig så kan du bara feg style. Och sen så ploppar du upp ett träd framför näsan på dem. Så det är bra. Men... Om du har lite liv, du kan inte plantera den. Och om du är riktigt skillig på att plantera sapling, kan du plantera den så de är i trädet. Och då kan de suffocata i trädet. Ja. Då måste man vara riktigt skillig. Ja, så en kille som gjorde det på en annan. Sen kan de inte logga ut heller, för nu har de ut anti-combat log. Ja. Så de kommer ut heller, så då, om de inte hinner förstöra trädet så är de nästan rykt av din... Sapling. Och han hade lite hacks där som ni såg. Han tog
5 HP på ett slag med ett woodsword. Men det var allt för den här reviewen. Och så får vi ses i nästa video. Ni får ha det så bra och hej då.